hände en sak som var väldigt konstig och väldigt bra. Och, ja. Jag fick MV3 helt gratis i datan. Har jag redan till PS3, men jag fick det helt gratis i datan. Extremt. Men det är riktigt bra. Så nu kan jag spela in med mina YouTubers och visa hur krum jag är. Nej, jag skojar bara. Nej, men nu kör vi. Vi kör lite. Lite hardcore. Vi kör till tactical. Nu kör vi. Och sen förlåt där om ni hörde mig illa. Jag vet inte om ni hörde mig. Men min mic var lite långt bort. Okej, nu kör vi. Ja, som ni ser. Jag har inga bra klasser. Jag brukar köra med den. Eller nej, inte den, men UMP-klassen. Jag har ju inga bra level, eller vapen i den här levelen. 16. Alltså, mitt namn är ju rätt så dåligt, men jag var inte beredd på att jag skulle få en lite gratis. Om jag hade vetat det hade jag ju definitivt haft ett annat namn. Jag kan inte ha någon klantag. Ska se om det kommer någon. Söker efter ett annat. Kan vi köra? Vi kör lite kickford. Ja, hoppas på att det blir bra gameplay. Kör vi! Oj, han var skadad. Nej. Kör så. Och det här är typ mitt 9:e eller 10:e game. Som ni ser. Väldigt dåliga. Jag ska försöka få silence på den här. Jag kör man här lite. Nej, hur visste han att jag var där? Som sagt, det är riktigt kul på... Ja, i alla fall inte när man dör av en Pinia Kimbo. Nej, men i alla fall, det är riktigt kul på PC. Kom ner här att testa det! Och förlåt, verkligen förlåt om jag rager, men jag är lite rager. Som sagt. Nej men, åh gud vad dålig jag är. Jag visste det. Uff, jag överlevde. Haha, jag dödade en annan. Men M60 är så dålig. Fattar inte varför de kör med den. Den är, gud. Ofattbar. Jag kan ju inte lära mig knife heller. Knife sham, knife! Nej, men, gud, jag skulle precis knife han ju. Säger vi. Och ni får gärna likea, ni får gärna dislikea, ni får gärna lämna bra kommentarer, ni får gärna lämna dåliga kommentarer. Jag bryr mig inte. Ni får gärna subscriba, ni får gärna inte subscriba, ni får gärna, ja. Ni får göra vad ni vill. Men, ja. Jag bryr mig inte. Men jag blir glad om ni lämnar like eller om ni lämnar en smile kanske. Nej, men om ni lämnar någon rolig kommentar. Alltså vad som helst. Och jag lovar, jag kommer svara. Jag kommer svara era kommentarer om ni ställer några. Och likea gärna också. Och subscribe så blir jag jätteglad. Det var nära. Alltså det är så jobbigt när jag ska sikta. Ibland så typ dubbelklickar jag.
Så jag sitter ut igen, så då måste jag hipfira. Sen är jag van med PS3 också att man måste hålla inne den, men det behöver man inte här på PC. Let's kill them all. What? Vad i hela friden? Nej, Tyris. Inte okej. Ah! M6 är så dålig! Haha! It's spawning time. Nej! Ofta är det inte dog! Åh, nej, vi förlorar. Åh, ja. Kolla, ofta är det inte dog där. Åh, gud. Jobbigt. Ah, ja, det får bli allt för idag. Eller, vet inte om det kommer upp mer, men... Ja, vi får se. Men ja, helt enkelt hej då. Tack för att ni tittar och... Vänta. Tack för att ni tittar och hej då.